Tja, it's Sweeper här, tillbaka på video, och idag så väntar en Shinmanas commentary. Och jag tänkte snacka lite med lite Black Ops 2 gameplay i bakgrunden som är ihopklipp, lite Domination, eller Demolition menar jag. Gå 65 någonting. Man är lite ihopklipp för det blev overtime, så jag bara klippte upp den första vi vann och den vi förlorade, och så sen visas inte overtime, men bara för att det fuckade i theater mode, så det gick inte visa, så det, jag var inne i hus och sprang när jag var ute på marken och sprang, alltså jag kanske var vid en buss, men helt plötsligt var jag, som jag vet, jag var vid det tillfället, men jag var ändå i ett hus, alltså jag buggade typ och gick in i till hus, så det var, ja, jag vet inte, det såg inte bra ut, alltså jag kunde gå in i en truck helt plötsligt bara sådär, precis som jag var liksom helt no-clip liksom. Som i G-mod. Men ja, klippte bort det då. Och så klippte bort lite i början. För jag kom inte in i matchen förrän lite senare. Jag joinade precis då. Men i alla fall, jag vill också tacka för 1500 prenumeranter. Ni är sjukt bananas. Jag la ut en video i onsdags. Nej, torsdags var det. Som jag tackade lite för det. Och har även en Q&A nu då. Ni kan gå in och ställa frågor på den videon. Random Shield Commentary heter den. Med ställ frågor till Q&A heter den i titeln. Så ni lär nog hitta den på min kanal. Kan ni jättegärna ställa lite frågor där då, så kommer jag ta upp i en Q&A framöver som tack för 1500 typ lite såhär. Kommer ta lite någon lite nicigare tackvideo sen när vi når när vi når 2000. När det nu blir det får vi se. Jag vet inte om jag ska ha någon där emellan också kanske. Jag funderar lite på det. Vi får se vad det blir. Men ja, det är sjukt kul att vi växer så här. Jag tycker det är lika roligt att göra YouTube fortfarande liksom sen jag började. Jag tycker bara ni är helt awesome med all kritik ni ger och kommentera, gillar och allting. Alltså ni är helt bananas helt enkelt. Och ja, vill ni helt enkelt gå in och ställa en fråga så får ni göra det på den videon då. Och tack helt enkelt för 1500 prenumeranter. Jag vet inte riktigt vad mer jag ska säga. Alltså det känns som jag bara tackar och tackar. Men det känns ändå inte som det liksom kommer fram med dem så att säga. Alltså det skulle i och för sig vara ganska härligt om ni stod 1500 pers på rad och man får gå och tacka varje person. Det är lite så man skulle vilja göra det nästan, för att det är så sjukt, 1500 prenumeranter, det är helt bananas liksom. Alltså jag vet inte om det går att tacka så här bara via en kommentar, alltså det, ja, ni är helt bananas egentligen. Får jättegärna gå in och ställa en fråga som sagt på den videon då. Den lade ut i torsdags, den heter typ random chili kommentarer, och så står det typ ställ frågor till Q&A i titeln då. Så den lär ni nog hitta på min kanal. Men i alla fall, det som hänt den här veckan har varit en Shinmans commentary. Den videon lade ut på onsdag eller på torsdagen där då. Och sen var det även en video vilka spel jag ser fram emot då. Som kommer ut nu och så då. Eller som ska komma ut. Ja, helt enkelt la ut den på onsdagen där. Och sen Minecraft-videon kom inte ut på söndagen. Men det blir lite fel i renderingen och därför jag krånglar lite och lite så. Så att den blir ut lite senare. Men jag kommer ändra schemat nu också. Minecraft-videon kommer komma ut på lördagar istället för fredagar. Bara för att jag tycker inte det har funkat senaste tiden med att ha den på fredagar. Jag tycker det blir mycket. Jag hinner inte med. Jag får ändå flytta videon till lördag. Så varför inte ha den på lördag lika gärna liksom. Och ha en början lördag liksom. En liten Minecraft-video. Varför inte det liksom. Så att jag kommer nog köra ut den så tidigt jag kan på lördagar. Och så som jag har hunnit och den har renderat klart och allting. Så att jag... Och den har bearbetats klart så jag inte lägger ut den när den är inte bearbetad eller någonting utan. Så den är helt bearbetad så den kommer komma ut så tidigt som möjligt. Och så då. Och skulle det hända att jag får flytta den så kanske det bara gäller till någon timme senare på dagen. Det är nog inte värre än så. Om jag inte verkligen har hunnit spela in den. För det är att den videon, men Minecraft-videon tar ungefär fem timmar. 3-4 timmar att rendera. Bara för att jag den är ute i 4K då. Som vi snart kanske inte kommer behöva för de kommer kunna fixa 1080p så den ser väldigt bra ut nu när de släpper 60 fps till YouTube. Så kommer de fixa det samtidigt då. Så vi får hoppas att de släpper det snart för då kommer det bli lite lättare också. Och få väldigt bra kvalitet. Det är också nästan, alltså det är att 4K 60 fps går, det tar aslång tid att göra. Så att det kommer att gå över till 1080p sen när det är 60 fps släpps då om man säger så. Men i alla fall, det som hände denna veckan, nu jäspar jag lite här och lite slö. Men det som hänt denna veckan har vi redan gått över som sagt. Och det som händer nu, jag vet inte vilken ordning jag är i då, mitt huvud är lite rörigt om man säger så. Det som händer denna veckan får vi se. Jag är sugen på en CSGO-tips-video. Vi får se. Det var Spinger som skrev att jag skulle kasta lite mer granater på de här CSGO-tips-videorna. Så försöker jag ordna det. Det kommer komma ut en Shinmanas kommentar. Nu är jag helt rörig här. En CSGO-tips-video där jag kommer visa lite vad jag kastar mina granater och så. Och lite hur jag rushar in på det. Och det kommer jag på Nuke denna gången. Förhoppningsvis ska jag kunna ordna till granater. Det blev inte det förra videon. Kanske många som reagerar på det. Att jag inte kastar några granater och visar var jag kastar dem. Men det blev inte av. Jag tänkte faktiskt inte på det. Faktiskt för någon skrev det. Det var Spinger som skrev det.
Så jag tänkte vi kommer nog köra igång med det den här gången och lite sådant. Så det kommer komma ut en CSGO-tips-video. Shinmanos kommentarer, så får vi se vad det mer blir. En Minecraft-video blir det i alla fall. Sen får vi se vad den fjärde videon blir. Om det blir någon, det blir säkert någon live-kommentär skulle jag tro. Eller någon sorts review på någonting. Jag har lite idéer faktiskt på lite reviews. Men troligtvis jag slänger ut en live-kommentär på någonting. Kanske Crysis 3, för jag lirar den hela just nu. Jag satt igång och lirade igen lite. Men jag hittar servrar nu. Jag har inte spelat den sen jag gick över från 4G till fiber. Så att jag har inte liksom servrarna om det funkar eller. Jag har inte tänkt på det heller. Jag hade ju 4G ett tag för er som inte vet det. Jag hade faktiskt, jag spelade på 4G. Jag var, tror jag var en svensk, nej inte, jag vet inte om jag var den första svenska YouTubern som satt på 4G och spela. Och la upp videos med, jag tror det nästan. Eller om jag var näst första. Jag satt ett tag på 4G bara för att det gav ut så mycket bättre megabit än ADSL som jag hade förut då. Men sen så grävde vi in fiber för det blev lite krångligt. 4G blev väldigt många som började använda och då blir det lite överbelastat, så det höll inte lika bra längre och där, så då blir det fiber sen, för då blir det lagom att vi skaffar fiber till då. Det var lite tänkt så också, ha 4G ett tag och sen kunna få fiber, det var lite så det var tänkt också. Jag sitter på 32 för er som undrar i fiber. Ska nog kanske uppgradera till 100 någon gång, men vi får se. Jag tycker ändå 32 räcker liksom gott och väl för det jag hade på mig. Så det räcker liksom gott och väl. Men i alla fall, jag har börjat använda Shadowplay. Glöm inte att gå in och ställa in frågor lite på Q&A. Jag ska även byta Minecraft till lördag istället. Så det kommer att vara så då. Annars kommer det inte vara några ändringar. Anledningen till att den här videon blir kanske lite kortare är att jag inte har så mycket att prata om helt enkelt. Men tack i alla fall för 1500 prenumeranter. Ha en riktigt trevlig dag. Bye bye!